I natt sov man bra. Bättre än första natten, för då frös man. Vi är nu i Kaikoura. Ska du ha öppet? Jag ska surfa. På första gång. Den är trång. Det är bra. Du är ju med de gutta lika mycket som familjen din på något. Vi ser mer. Så det blir jo på en måte en familie, det også. Jævlig kaldt. Så blir det litt vanskelig da. De er ikke så tjukke de drakkene her, men vi må komme oss ut i vannet. Snowboard er alltid en sånn relaxed eller liksom vennskapelig sport, skulle jeg si. Jeg tävlar jo bare mot meg selv, ikke mot mine kompiser. Så lykkes jeg, så blir jeg glad. Og lykkes mine kompiser, så blir jeg litt gladere. Så er det. Man tävlar ju mot varandra samtidigt som man är vänner och liksom reser med varandra hela tiden. Det viktiga är att liksom se till att du åker bra och inte tänka hoppas han trillar. Everybody's waiting for Sebastian Lamarck to his river. Kom igjen, Seppa! Få på noen jam, da! Hvis en klarer bølgen, så blir alle bare stoka og skal prøve å ta bølgen selv, da. Så vi bare løfter hverandre, da. Egentlig det vi driver med hele tiden. Om vi surfer, kjører snowboard, skater eller lager bål, så er det liksom lager. Og bare leve og ha det fett. Lage bål. Sånn her ild. Vet du hva det er? Ja, lage eld, ja. Ja. Lager. Hallo. Hva da? Du var akkurat på do og kjøpt deg pornoblad og hele pakka, du. Det var skjet. Ja. Se, du har til meg litt sånn. Men det er pappen, hva kjent det var. Ibland när man har rest tillsammans i en månad med sina bästa polare så kan det vara nice ibland att komma hem och ha lite tid för sig själv att tänka bara. Men när man har fått den tiden så vill man ju helst hänga med polare igen. Ja, det är inte den typen av människor som har rest jorda runt alene. Hyrt en hel sån här caravan själv och bara glid runt, det hade inte varit så kul tror jag. För så vet om det är i backen eller om det är på surf eller skateboard eller var du är då. Så är det inte något, i alla fall inte för mig, det är inte något man ska göra alene. När jag kör snowboard så koncentrerar jag mig bäst på det jag gör, tror jag.
en blandning med att koncentrera sig och ha kul, tror jag. Det är då man får den bästa åkningen.